Ja, god morgon, god morgon. Då är det Janne Persson här som säger god morgon ifrån fredagssoffan igen. Och vi har ju varit ute på ett äventyr här i höst och haft hela 9 program som vi har spelat in. Allt i direktsändning, utan omtagningar och så här. Och alla program kan ni se på något som heter Bamboozer. Så fyller ni i där i fältet fredagssoffan så kommer ni in på de olika programmen. Vi börjar ju då i oktober med en sändning som var 4 minuter, var det en tom soffa först. Och sen kommer Svante Stomberg, kommunchefen, in här och sätter sig tillsammans med mig och vi sitter tysta i ett antal sekunder innan vi startar och vi sitter och väntar på att klockan ska bli 8. Så att det såg säkert väldigt konstigt ut för er som börjar titta på det här programmet. I samma program så kommer då Anna Källgren, heter hon, ifrån utbildningsförvaltningen var här då. Och då lyckas hon riva ner mikrofonen här när hon ska sätta sig i soffan och jag fångar den där. Och sen blev det en bra intervju med henne om ett pris som man hade vunnit för en reklamkampanj för gymnasieskolan här i Borås stad. Sen var det första programmet i november, då var ju grabbarna Kåre Örstig och Andreas Ekelund här. De jobbar ju med individ- och familjeomsorg för alla stadsdelarna i Borås stad. Men de var här och berättade med anledning av att vi hade haft danskar på besök och de tittar på den här Boråsmodellen då, hur vi jobbar med placering av barn i familjehem istället för att skicka dem till institutioner. Och det har vi kommit långt här i Borås och det var ju en spännande sändning vi hade där också. Andreas, han satt jämte Kåre här så att han hördes inte så där riktigt bra, så vi var inte riktigt nöjda med ljudet på den sändningen då. Sen hade vi tredje programmet och då tog vi upp det här med segregationen i Borås. Och det var en kille som heter Jenan som arbetar på arbetslivsförvaltningen som var här och berättade om en stor konferens som han hade haft, jag tror dagen innan eller något sånt där. Och förvaltningen kallar jag inte för arbetslivsförvaltningen utan något helt annat. Så där fick jag ju be om ursäkt i program 4 då. Det fjärde programmet var lite grann politik. Det handlade om den här, barnen hade gjort ett val på de olika förslagen till lekplats i stadsparken då. Så att då var Katrin ifrån kommunikationsavdelningen och Sakiba ifrån avdelningen för kvalitet och utveckling var här och pratade om det då. Och så tog vi ut svängen i femte programmet när vi hade nere Carolina Palén ifrån konstmuseet och kulturförvaltningen då. Hon är intendent där uppe och jobbar mycket med det här med video och film. Så hon hade också en konferens i 2 dagar här i Borås och berättade lite grann om hur svårt det är att få sånt här som vi sänder ut nu. Att lagra det här med film och med videoinspelningar. Nej, även om man digitaliserar det så blir det lite problematiskt ibland emellanåt då tydligen. Och så hade vi det sjätte programmet som handlade om teknik för äldreomsorgen. Så vi hade nere Karin Wallin och Fredrik Arvevik. De satt i soffan här och berättade om, ja, det var till och med så att man hade delat ut iPads, sådana här läsplattor till äldre för att de skulle komma in i den tekniken och se nyttan utav det då. De har något som heter Teknikcafé som de, där de presenterar lite hur man kan söka på nätet och sådana här saker. Ett spännande initiativ som vi har fått via ett EU-projekt tror jag. Det startade som. Och sen var det då Olles program, 7. Olle på skogen på tekniska förvaltningen. Han satt här och skrockade om naturvården och hur man sköter våra skogar då. Det är, Borås är ju en av de kommunerna som har störst areal utav skogsskog då. Och vi pratar om inlisade kor och lite utav varje. Spännande program. Och så var det då förra veckan och då blev det nästan lite för flamsigt tyckte jag så där i efterhand. Det var Jonas Henningsson ifrån arbetslivsförvaltningen igen och något som heter Återbruk som var här
Han gled in i soffan här med ett leende på läpparna och sen så skrattade vi en hel del i den sändningen. Men ja, jag tror att det fanns ett visst ett bra innehåll i den också, även om vi hade väldigt roligt där och sådär köta på som vi gjorde. Och sen idag då är det 10:e programmet och det är dagen före dagen före dagen före dopparedagen. Därav min röda tröja. Så jag har tänkt till det lite grann här nu när vi ska gå in i jultid. Och dagens gäst, det är ju faktiskt en kompis till Göran som sitter och rattar det här och mig. Anders Kiel, han kommer ju från det här huset och har jobbat här under många år. Du får komma hit, Anders, och sätta dig i soffan. Så vi ser om du trivs. Tack så mycket, Janne. Men du trivs här också. Absolut. Och ja, så här blev det, Anders. Kanonbra. Va? Jag har inte någon röd jultröja, men jag har hört om dina snygga tröjor, så jag har försökt snygga till mig lite idag. Ja, det är bra. Det blir jättebra, vet du. Och nu är du på ett utav Borås stads bolag. Stämmer Borås bra, Borås då, ja. Mm. Och vad gör du en vanlig dag här på Borås Borås? Ja, det ser väldigt olika ut. Vi har ju ett uppdrag att marknadsföra staden ur destinationsperspektiv, att locka hit fler besökare och få dem att stanna längre, både vad det gäller affärsresenärer med konferenser och kongresser och traditionella turister. Så att vi jobbar väldigt mycket med digital marknadsföring för att visa på allt fantastiskt som finns i Borås. Och vi jobbar proaktivt väldigt mycket för att locka hit större evenemang och kongresser, och många gånger ligger det väldigt, väldigt långt fram i tiden. O-ringen 2015, ja, till exempel, som ligger i pipeline nu då, SM-veckan 2014 och så vidare, och även konferenser som ligger många år framåt i tiden. Och egentligen så skulle man kunna hitta samarbeten med de ordinarie verksamheterna i Borås stad som kopplas till det här också. Ja, absolut. Vi jobbar ju väldigt mycket, framförallt kanske tillsammans med fritid och folkhälsa, ja, när det gäller större idrottsevenemang. Och självklart har vi kontakt med stadskansliets informationsavdelning och högskolans informationsenhet och så vidare. Mm. Mm. Och så har du tagit hit några björnar också som står nere på torget. Berätta någonting om det. Hur gick absolut, det var kanske inte jag som har tagit hit dem, men det är väl ursprungligen egentligen Mikael Bengtsson som är vd på Viskaforshem som initierade det här och ställde tre björnar nere i Ängsjöparken i Rubeholm. Och det ville vi göra någonting mer utav nu när Tomteland försvann, så sa vi att det kanske kunde vara en spännande grej och få hit den här utställningen, eftersom det var första gången i Sverige dessutom, så tyckte vi det var lite kul. Så att den fick vi till slut efter många om och men, och den har stått där från 1 december och lämnar den 2 januari. Okay. Den tredje plockar vi ner den och skickar tillbaka den till Berlin där den kommer ifrån. Då gäller det för boråsarna och alla andra runt omkring som tittar på det här programmet att åka hit till torget och får njuta av dem. Ja, det tycker jag absolut. Har man inte sett den innan så är det definitivt läge att kolla på den nu. Och hela konceptet med den här utställningen är ju ett välgörenhetsprojekt i grunden, där överskottet internationellt går till UNICEF och lokalt till BRIS och Frälsningsarmén i Borås. Så att vill man vara med och stötta det så kan man besöka julborden nere på torget där man kan köpa björnsouvenirer och gå ett björnquiz och så vidare. Ja, jag såg till och med att du har en lite större björn också, va? Ja, precis. Ja, för jag såg vid något tillfälle när jag gick förbi ner till bussen då att det stod folk och ja, nu tar du kort på mig, och så stod de jämte den, ja, och så bytte de då och så fick den andra ta kort liksom. Väldigt, väldigt så populärt fotoobjekt överhuvudtaget. Det bara haglar ut bilder på Instagram och på Facebook och så vidare. Ja, just det. Jag har lagt ut på, inte Instagram, utan jag lade ut på Twitter eller hur det var. Jag lade ut någon björn där. Ja, just det. Dagens björn, den har jag sett. Ja, just det. Så var det. Ja, just det. Ja, jag får fortsätta med det här nu. Ja, absolut. Och gå ner idag igen. Nu är det den mörkaste dagen idag, eller hur det var, va? Kortast. Det är idag jorden går under dessutom. Ja, dessutom. Vi ska inte ta upp det. Vi ska inte ta upp det. Jag lovat Göran att vi inte ska ta upp det. Det här med, sen så bygger vi en ny turistbyrå också. Kan du berätta något om det? Hur ja, går absolut. Till? Det har väl varit så att alltså, bolaget Destinationen, eller Destinationsbolaget Borås har ju suttit på olika ställen egentligen. Turistbyrån ingår ju i bolaget också, och sen är vi ju naturligtvis en del mer administrativ personal med projektledare och så vidare, och det har väl varit lite rörigt och kanske inte den absolut bästa placeringen av turistbyrån heller, men nu har vi
gjort fräscha lokaler i Sven Erikssons gymnasiet i bottenvåningen mot resecentrum till. Perfekt. Så lokalförsörjningsförvaltningen har gjort jättefina lokaler där som är anpassade för oss och en modern fräsch turistbyrå. Så att den 7 januari slår vi upp portarna för turistbyrån, så att vi kommer att ha fullt drag här i julhelgen med att köra kartonger och installera datorer och så vidare. Ja. Det var ju bra timing där. Ja, precis. Ja, men det är väl någonstans så att det är en ganska bra tid att flytta, just för att efter nyårshelgen här så lugnade sig väldigt mycket på turistbyrån. Vi säljer ju väldigt mycket Ticknet-biljetter och sånt också. Att det är väl så att folk inte har så mycket pengar att handla för i början på året här, så att då kan vi starta upp lite i lugn och ro och se till att allting blir snyggt och fräscht till den 7 där. Det blir ju perfekt läge för allmänna kommunikationer med station och buss och alltihopa. Absolut, liksom. Det blir väldigt, väldigt bra kommunikationsytor med digitala skärmar och såna här grejer för folk som passerar förbi även när vi inte har öppet då. Mm. Sen kommer vi även förbättra öppettiderna på turistbyrån på det nya året här, så att vi kommer öppna tidigare på morgonen så att 100 bussgästerna som kommer till Borås kan komma in på turistbyrån och hämta en karta eller en broschyr eller få lite hjälp för att få veta mer om staden. Det är ju så vi jobbar i Borås stad, att vi tar ju hänsyn till medborgarna och till kunderna. Precis. Här och så anpassar vi oss till dem. Exakt. Det är så vi ska jobba, det är bra Anders. Du är ju inne på det här med sociala medier. Du nämnde Instagram och Twitter och Facebook här. Du är ju till och med Sverige-eliten när det gäller det här med sociala medier. Ja, kanske att ta i. Nej, men du är ju ute mycket där. Och kan du berätta för dem som inte håller på med detta med att twittra och så. Vad är det bra för? Eller vad får du ut av det då? Eller? Ja, alltså, om man ska se det till yrkesmässiga planet då, så är det ju ett sätt för oss att kommunicera staden Borås, allting positivt som händer där. Och sen är väl fördelen att det ofta blir en positiv sak som björnar i det här fallet, att det blir en väldigt stor viral spridning av det. Att folk tar mycket bilder och det sprids automatiskt utan att det egentligen kostar oss någonting att marknadsföra det i de kanalerna. Så det använder vi väl väldigt aktivt för att sprida det goda ryktet om Borås, bilder och spännande händelser och så vidare. Och Borås Borås har en Facebook-sida också? Ja, absolut. Ja. Och Twitterkonto självklart och Instagram och så vidare. Man hittar allting på borås.com. Vi börjar ju jobba tillsammans där, Göran och du och jag, och starta en konferens här med Mötesplats sociala medier för ett antal år sedan. Ja, precis. Och nu har ju vi en ny på gång här den 14 maj har vi den konferensen. Och Borås stads ingång var ju att vi skulle få politikerna att jobba mera med det då. Ja. Hur är det? Hur möter du politikerna i ditt jobb? Är de frekventa eller? Är de inne i den här svängen någonting? Eller? På sociala medier pratar man om det. Ja. Jag möter väl dem kanske inte så i yrkesrollen via sociala medier på det viset. Men däremot så ser jag ju att många av dem delar saker vidare som vi sprider i sociala kanaler. För att de naturligtvis är stolta över Borås. Mycket positivt som finns i Borås. Det är ju så att vi är ju kanske inte alltid grundkällan. Vi äger ju sällan evenemangen som sådana. Men nu är väl björnarna en av de få saker där vi själva har skapat evenemanget. Men vi sprider ju naturligtvis kulturförvaltningens grejer när det gäller skulpturbiennaler, teaterföreställningar och sånt. Och där ser man ju att politikerna ofta är inne och sprider det vidare. Och nu så har vi då ett pris som vi ska dela ut här den 14 maj också till någon som har gjort en. Jag vet inte hur det står i statuterna där, men någonting, det handlar väl om samhällsnytta i sociala medier då. Precis. Så det blir spännande då. Vi ska ha någon det finns väl någon jury här som bland annat Göran sitter med i där och Marie Ingvarsson på kommunikationsavdelningen och folk från högskolan och Swedbank Sjuhärad är det ju som har satsat de här pengarna. Så det blir spännande att följa. Vi kanske återkommer till det i någon sändning här framöver. Mm, spännande. På det nya året. Nu är det ju så att ni kan prenumerera på det här med fredagssoffan. Om ni går in på Bamboozer och så klickar ni på en liten knapp där som heter Follow. Och så fyller ni ert e-postkonto där. Så kan ni titta på Anders en gång till.
Tack så mycket, Anders. Tack så mycket. Det är snart jul och jag brukar ju avsluta med lite väderleksrapport här. Här står det att det är minus 7 grader. Kan det stämma? Det är så kallt. Ja. Ja, ja, vi får kolla upp den här termometern vi har här. Sen blir det ju skapligt väder faktiskt över jul och helgen i alla fall, så långt vi kan se. Trevligt. Då går man ner och tittar på björnarna. Underbart. Nu när solen kommer fram så går vi ner till Stora torget allihop och tittar på björnarna. Absolut. Och jag önskar dig en riktigt god jul. Detsamma. Och alla våra tittare, god jul. God jul.